Hola, det här är Whiplasher, Bernadotte, sjunger i Death Stars. Tänkte läsa en text om Dark Funeral ur Fredrik Strages nya bok, Strage text. Med orden gå i frid avslutade fader Faustino Gazzero mässan i katedral Metropolitana i Santiago. Den 69-åriga prästen, känd för sitt arbete i katolska kyrkans skolor, hade fortfarande mikrofonen fäst på sin kåpa när jag gick ner från altaret, runt en pelare och försvann ur församlingens synhåll. Plötsligt hördes ett skrik ur högtalarna. Gudstjänstdeltagarna trodde först att fader Gazzero hade ramlat i en trappa. Och när jag skyndade dit såg de honom ligga med avskuren hals i en pöl av blod. Bredvid honom knäböjde en svartklädd 25-åring. Han hade snittat sig själv i handlederna, smetat blodet i sitt ansikte och höll som bäst på att hugga sig i halsen med en lång kniv. Fader Gazzero var död. Rodrigo Rias, som mördaren hette, övermannades av besökarna. Polisen lät oss inte döda honom, sa en av dem till tidningen Las Ultimas Noticias den 25 juli 2004, dagen efter mordet. Folkmassan fick nöja sig med att spotta på Rias när de forslades ut i kyrkan på en bår. Jag är besatt av djävulen, ropade han enligt samma tidning. Polisen hittade massor av metalskivor i Rias lägenhet i Santiago. Främst med den sataniska favoritband D-Side och Dark Funeral. En debatt om hårdrockens skadliga effekter, den största sedan katolska kyrkan i Chile lyckades stoppa en konsert med Iron Maiden, utbröt och tidningen frossade i detaljer om blodsutgjutelsen och Orias okulta tro. I förhör beskrev han sig själv som Satans redskap. Han berättade om sina demoniska visioner om, och om hur han övertalat en av sina idoler, sångaren i Dark Funeral, att bränna ett upp- och nedvänd kors på hans arm. 2 månader senare dömdes Orias till sluten psykiatrisk vård. Läkarna sa att han led av en paranoid schizofreni. Och chilenska journalister mailbombade Dark Funeral och ville veta om den svenska kvartetten uppmanade sina fans att mörda präster. Jag brände honom med en Cohiba, minns Emperor Magus Caligula. En väldigt god cigarr. Den natten är lite luddig eftersom jag var dyngrak på Pisco, chilensk konjak. Den här killen kom i alla fall fram och bad mig bränna ett kors på hans arm. Och jag är ju inte den som är den, så jag puffade upp en riktigt bra glöd och han fick sitt kors. Jag tryckte inte med cigarren flera gånger utan drog den som en lödkolv längs huden. Han verkade inte känna smärta. Han var euforisk över att ha träffat oss. Sedan tog vi kort tillsammans och jag tyckte att han var en schysst lirare. Innan vi fick reda på mördarens namn så trodde jag att det var en annan fan, säger gitarristen Lord Ariman. En kille i Santiago stod bara och grät när han fick träffa mig. Han visste allt om Dark Funeral. Det var läskigt. Han hade köpt samma gitarr som jag, en BC Rich Warlock, och han hade skändat gravar för att hedra oss. Min lord, sa han, ge mig en order så utför den. Folk frågar om vår musik orsakade mordet. Det tror jag inte, säger Caligula. Visst, vi sjunger om att dräpa de kristna. Det är blod överallt i texterna och fjädrar som faller från änglar. Kanske musiken triggat honom på något vis. Men han hade nog skadat någon även om han inte lyssnat på oss. Han var sjuk. Fast jag måste säga att jag är lite imponerad. Lite cred ska han ha. Så får man väl inte säga. Men det skiter jag i.